gräsklippare. Och jag tänker klippa ner hela den där taggmuskeln. Klipp, klipp, klipp. Men åh! Bra där, Bingo! Okej, då klättrar vi ner genom en hemlig tunnel till vårt underjordiska högkvarter. Som också har en hängmatta. Men då klättrar vi också ner i tunneln. Det går inte. Den är täckt av en lucka som är låst. Men då tar jag en yxa och hugger ett hål i den. Den är gjord av metall. Yxan går sönder. Vad kan hugga genom metall? Diamant. Billy, hjälp dem inte! Förlåt! Vi använder en diamantyxa och hugger igenom luckan. Hurra! Fort! Dags att dra! Vi hoppar in i bilen. Ja, men en cool bil. Vi kör, vi kör, vi kör! Bluey, vi hoppar in i drömhusbilen. Just det! I vad för något? Drömhusbilen. Det är som ett stort drömhus på hjul. Ja, den har 11 hamburgarkiosker och 20 sovrum och 40 toaletter. Och ett spa på balkongen. Men vem är det som kör då? Bechäter. Bechäter? Åh nej! Plattan i mattan! Gasen i mattan! Fortare, Bechäter! Kom igen! De närmar sig! Jag kan inte köra fortare! Hej! Oh! Nej, nu räcker! Vi kör till flygplatsen, sätter oss i en helikopter och vi flyger iväg! Hej, svejs på er! Men... då trycker vi på en knapp som gör att hjulen på drömhuset blir raketer och vi flyger upp i luften. Vem har tillverkat den där? Jerry Lee! Det är vår vetenskapsbekänt. Billy! Få oss härifrån! Jag försöker! Jag har precis lärt mig hur man flyger den här. Det var det! Nu hoppar vi! Det gör vi med! Men vi har specialfallskärmar som sitter fast i vårt balkongspa. Och Jerry Lee är där och fläktar oss. Den där Jerry Lee jobbar verkligen för lönen.